Hej, jag heter Johanna Lassnack och just nu så står jag här nere i Falsterbo under Falsterbo Horse Show. Jag har själv tävlat här, jag red amatörtouren för några dagar sedan. Och någonting som jag som mental coach ofta får frågan om, det är hur man hanterar nervositet och hur man kan förbereda sig på tävling på absolut bästa sätt, även på framhoppningen. Så idag tänkte jag dela med mig av min erfarenhet kring det och hur jag jobbar med det.